Okej. Okay. Tre brädor från Machado. Rob Machado tillsammans med Firewire. En av de här är ny. Vilken kan det vara? Seaside, Mashup, jo Machado Kado. Alltså, det här Kado bygger ju på advokado. Machado själv säger att han älskar en bra morgon när han steker några ägg, skär upp en en av avokado. Den känslan av en bra start på dagen. Det är precis så det var när han i huvudet ville göra en ny bräda. Ja, eh, Machado Kado. Ja, vad är detta då? Det känns ju som mitt emellan. en hel del brädor. Performancebräda har det lite. Den är tunn, den är läcker. Fantastiskt skönt att ha under armen. Den är också bredden, rocker, lite flow av en... Ja. Lite twin fin-feeling som Cesar. rockar in en quad med lite twin performance, twinser. Jo, Han vill ha lite trusty feeling nu. Han vill ha lite lite mer shortboard-feeling. Eh, en rail som är tunn hela vägen. Det är lätt att lägga ner railen. Får mycket, mycket sväng. Men samtidigt i lite slöa partier, har mycket flow, precis som man hade med fishen. lätt Tunn, tunn tail. Som gör att man bara kan liksom trycka ner den, få bett i topturns och bottenturn på slutet om det är små vågor när man verkligen behöver komma upp i pocketen. Och den här jämfört med c när jag har jämfört dem, så har den här lite mer whip upp i pocketen. Och sen när jag jämför den med c den har lite, mer, ja, men lite tjockare rail här framme som supportar i liksom slöare vågor. Men den här, tror jag... Eller jag vet från andra som har kört den i Portugal i lite större vågor. Lite mer kontroll. Man får ner railen. Man, den stötsar inte upp när det går fort. Utan Den håller även en lite större surf. Mycket dubbelkonkav. Härlig lite tailrocker. Jag vet inte om det syns. Det gör det, va? Det är lite whip i tailen. Bladtunn. Som ni ser, Truster körs gärna med 2 plus 1, det är den är gjord för. Eh, större sidebites, mindre där bak för att få lite kontroll. Men man ska absolut prova den som Twin också, enligt Rob. Den ser inte så mycket ut för världen i Outland. Gör den det? Och När det kom, liksom, ni, vi fick information om den här kände jag bara... Nah. Kan det bli för mycket sweet potato, baked potato feeling? Men det har ingenting med de här brädorna att göra. Det här är ingen bräda du bara kör på bakfoten. Den har flow av verkligen lägga ner hela railen i bottentörnen. Likt en shortboard liknande bräda. Jag har kört den i vågpoolen, The Wave i Bristol. Eh, och då körde jag tre sessioner med den. Först med Truster, sen två plus Sen gick jag upp och bytte och jämförde den med Seasiden. Ganska lika, men... Och framförallt i den storleken av våg. Men jag kände lite mer att jag fick lite mer snabbt i mina topptörn och en lite skönare bottenturn. Jag bytte sen till mashupen som jag gillar som min performancebräda idag. Nu för tiden när man är äldre, så kör jag inget mer radikalare än det här. Fantastisk bräda, också 2 plus 1. Men som sagt, det är så här stora vågor. Eh, och det här hade jag inte samma flow. Jag blev mer stakt i toppturnen. Flög inte ut ur toppturnen utan jag blev lite lite fast hela tiden. Och det var inte alls lika kul att surfa den där. Som sagt Rob Machado. Twin. Finns. jag jobbar här ju nu med. Vi kommer ha det lite senare under säsongen. Här är en 2 plus 1 som jag kör väldigt mycket. T1 från Futures. Um. När jag skulle säga att den här brädan, prestandamässigt och vi har sålt fantastiskt mycket Seaside eh, Rob Machado och den här är ju den som många kommer byta ut till. Mer prestandad. samma glid, bredare register. Så just den här har jag paddat idag för den ska jag ha. Det är 34 liter 5.8 det här. Och eh, Ja, Det var länge sedan jag blev lite skönt förälskad i en bräda. Men där är vi nu. kör du cado